Ja, det är Göran. Hej. Hej. Det är Nilas. Vem? Det är Nilas. Hej, Nilas. Jag på blocket. En cykel kanske? Eller bilen? Ja, det är bilen. Är det bilen? Ja. Ja. Ja, den... Jag vill ha den. Vill du köpa den? Ja. Det är bra. Ja, men... Har mamma eller pappa där då? Ja, men min pappa är där nere. Vad sa, är din pappa där nere? Ja, han går uppe till mitt rum. Okej. Okay. Ska jag gå ner till han? Ja, om du vill köpa en, tror jag att det är bra att du går ner till din pappa. Ja, då kan du prata med han. Ja, jag kan prata med han. Ja, jag kan vänta då. Ja. Vilken risk har du? Den ska jag ha med som vanliga, så han kan verkligen gå på det. Fast lite mörkare. Ja. Så hur är du? Det var så, du Nilas. Nej. Ja. Hall, pappa. Det är på blocket. Hallå, det är Anders. Hej Anders, Göran här. Ja, oh, vad är det här då? Det är din son ringde upp här gående en elbil. En elbil? Jaha. Vad kostade den? Den var satt utanför. 500 satt jag utanför. Jaha, var den i bra skick eller då? Ja, den är i bra skick. Den är inte använt så mycket. Ja, vad bra. Det som är att ena backspegeln har ingen mutter under sig. Men annars är den... schysst. Jaha, men det gör nog inget. Men tyst nu. Tyst. Jag pratar. Han var störligt. Han är så sugen på den. Jag förstår. Ja, men vart bodde du då? Va? Va? Vad sa du? Jaha, okej. Vänta lite. Vad fan ska jag säga nu? Säg att vi bor i... I Gävle. Ja, men vi bor i Gävle. I Gävle? Ja. Vi är en bit. Jaha. Ja, det... Ja. Det är typ en sabel. Ska du låtsas på bebisen och sen jobba och Nej, det är ju... Life. Nej, inte Leif. Alltså, de ser sig på Leif. Vad ska jag heta? Tja, det var Roger här. Tjena, yes. Tjena, det var Roger här. Tjena. Tjena, du, var det du som hade blocket av någon som? Hör du, det ska vara bra då. Är du sugen på en Saab? Ja. Den ser fin ut den där. Jo. Det är en feeling, men det är ju lite grann, det är väl länkarmen som måste bytas och så spänna på parkeringsvajen, men annars så har den fungerat riktigt bra. Så tänker jag städa ja. Nu också, så då är den ju riktigt snygg. Ja, det låter bra. På jakt efter en Saab alltså? Ja. Jag har ju haft många Saabar innan, va? Men nu har jag sålt två stycken. Ja, du har det. Håller du på att laga och fixa med dem och sådär eller? Ja, jag jobbar ju med sånt då. Du gör det? Okay. Ja. Ja. Vad gick han på då? Priset? Han ligger ute för 7000. Det är inte för. Ja. Och sommardäcken är väl okej för den här i alla fall för sommaren, men sen vinterdäcken är ju riktigt fina. Ja. Så att där ligger vi någonstans, men du får jättegärna komma förbi och titta på honom om du vill. Ja, men var du bodde sa du? Örnsköldsvik. Ja. Ja, det är bra. Det
det är ett bra ställe, helt klart. Jo. Själv bor jag i Gävle, ja. Bor du i Gävle? Okej. Okay. Ja. Men jag vet inte riktigt hur det blir då. Nej, ja, då är det ju lite längre, helt klart. Så ja. Är det ju. Ja, men jag får säga lite grann. Jag kan slå en pling kanske sen. Ja, men gör det. Har du funderat på det där? Du är så varmt med kommande här. Ja. Han har det bra. Det är samma. Hej, hej. Hej. Men då körde du privat nummer då? Ja. Och sen bara, shit, jag glömde det. Lena? Ja, hej. Hej. Ja, det är Nilas. Förlåt? Det är Nilas. Okej. Jo, på Blocket. Ja. De där bobbykarlarna. Ja, okej. Okay. Jag vill köpa dem. Du vill köpa dem? Ja. Ja, okej. Okay. Jag ringde själv. Men min pappa är Daniele. I köket. Okej, men vet din pappa att du ringer då? Nej. Nej, men du kanske måste prata med honom så får han ringa upp mig i så fall. Ska jag gå ner till han och så kan han prata? Ja. Han är lite full. Är han lite full? Ja. Men vänta, jag springer ner. Ja. Okej, gör så här. Jag är det. Här är ju Blocket. Hallå? Vad är det här? Hallå? Ja, hejsan. Det är någon här där hemma hos dig som har ringt till mig angående en Blocket-annons. Ja, om vad? Va? Om vadå? Ja, om ett par såna här leksaksutbilar. Okej, vad kostar de? 150. Okej. Ja, ni kan ringa upp när ni har kollat på den annonsen. Ja, men vi är intresserade. Ja. Vart bor du? Du kan smsa mig istället. Nej. Ja. Jag gillar min röst. Vad är det för att det var en lekstuga för 2000. Så här stor skit, lura plast. Karin. Hej. Hej. Linilas. Vad sa du? Linilas här. Ja, hej. Jag vill köpa, jag på Blocket. Jaha? Ja, lekstugan. Okej. Okay. Den vill jag köpa. Okej, okay. Ja. Men jag tror att din mamma eller pappa behöver nog prata med dem i så fall. Ja, min mamma är här borta. Okay. Här nere. Okej. Okay. Ska jag gå ner till hon? Ja, gör det. Okej, okay, vänta då. Hur ska låta? Hej, det är Anna-Karin. Ja, hallå. Ja, jag hörde det. Hallå, det är Anna-Karin. Ja, men hejsan, det här var Karin. Ja, hej. Hej. Var ni intresserade av annonsen på Blocket? Vad var det då? Vad sa du? Vad var det? Ja, det var din son som ringde. Jaha, lekstugan eller? Ja, precis. Ja. Ja, vad kostade den då? Ja, det står ju annonsen. Nej, men det, jag har inte kollat på den. Nej. Men han vill ha den i alla fall.
Ja. Ja, vad var priset då? Är ni seriösa eller? Va? Ja, det är Anna Karin. Vad var priset? 2400. Ja. Ja. Ja visst. Nilas ville då ha den. Jo, det vill jag lik. Ja, men vi kan ta den då. Vart bor ni då? Ja, men ni får ringa upp senare för jag har inte tid att prata just nu. Nej, men hej då. Nu lägger av.